inte har vi någon som gömmer sig och är redo att skjuta. Han kommer här, han heter William Kermoury, men Palmblad driver hela vägen, lyfter ut till Kermoury och det finns en anledning till att han står. Stor favorit var man efter den första halvleken, men har ju spelat bra, framförallt försvarsspelet har varit riktigt bra, så är William Kermoury. Det finns väl en del som talar för att det kommer kanske bli en match Södertälje mot Solovic där. Fjärde trean för Hailo. Fem fouls. Giles missar sitt första straffkast. Person. Man tappar bollen här faktiskt. Och nu kom väl två enkla poäng. Södertälje i grönt. William Kermoury. Kermoury hittar sina första poäng i matchen, nummer 8. Solevic som försöker stjäla bollen från Freeman och här kommer William Kermoury. Missar väldigt mycket Solevic, mer än normalt tycker jag.